Jag tycker att arbetsmarknaden ser okej ut i Vetlanda och Sävsjöområdet och även hela Höglandsområdet. Varsel har vi. Tack och lov inga jättestora varsel här i närområdet. Och jag hoppas att det så förblir och jag hoppas lika så att de varslen som är lagda inte slår ut. Vi ser att folk får jobb, både ungdomar och äldre. Och tack vare att vi har ett gott samarbete med kommunerna och näringslivet så tror jag ändå ljus på framtiden här. Ja, färsk statistik visar att arbetslösheten i Vetlanda kommun inte är lika hög som genomsnittet i Sverige. Arbetslösheten i hela riket ligger på 8,4%. I Jönköpings län på 7,3% och vi hittar Vetlanda på 6,3%. Även när det gäller arbetslösheten bland ungdomarna är siffran bra för Vetlanda, då 14,8% av kommunens ungdomar är arbetslösa. I hela Sverige ligger den siffran på hela 18,5% och Anders Bergqvist ser positivt på framtiden när det gäller jobben i Vetlanda. Vi vet att alla lågkonjunkturer tar slut och då kommer den högkonjunktur, då kommer vi behöva alla och några till igen. Vi har haft en stor generationsväxling som vi faktiskt är i fortfarande med att 40-talisterna går hem efter ett långt och ärofyllt jobb. Och vi har inte folk framöver som kommer täcka upp de här jobben som 40-talisterna har haft, så att alla kommer behövas. Det ser ganska ljust ut i Vetlanda kan man säga. Jag tycker det ser relativt ljust ut. Inte kritvitt men absolut inte becksvart, utan det ser hyfsat bra ut tycker jag.